Hur gör man för att bryta mönster? Jag har hört att 90% av de tankar som man har idag är samma tankar som man hade igår. Troligtvis samma tankar som man kommer att ha imorgon. Jag heter Gunilla Kullemark och jag har skrivit Kajakbyggerskan. Den här berättarlusten har alltid funnits i mitt liv. Och det har tagit sig lite olika uttryck. Det här är min andra roman. Men jag har också publicerat noveller. Jag har skrivit en novellbok. En period skrev jag pjäser för kulturföreningen Roy i Haninge utanför Stockholm. Så min längtan att berätta har tagit lite olika skepnader. Under senare år så har jag utvecklat mitt muntliga berättande också. Och det tycker jag är jätteroligt. Men tillbaka till det här med att bryta mönster. Mia i Kajakbyggerskan. Hennes livsmönster sitter som berget. Hon har blivit övergiven av sin sambo. Och nu sitter hon i sin lägenhet och tittar ut genom fönstret. Och där ute exploderar våren. Men hon är bara där i sin lägenhet och slösurfar på datorn. Ända tills en dag när hon hamnar på en hemsida som är lite speciell. Det är Jim som bor i Australien som har en hemsida som handlar om kajakbygge. Där man steg för steg kan se hur man bygger en kajak. Och hon bestämmer sig. Hon bestämmer sig där och då för att bygga en kajak. Jag tänker bygga en kajak. Det handlar om att fokusera på något som tar tid. På något som jag inte vet det ringaste om. Det handlar om att skaffa en korsett som håller mig samman. Ja, mina erfarenheter från träslöjdslektionerna i skolan är diffus. En skev smörkniv. En skål som jag motvilligt grävt ur med något stämjärn. Och sen betsat i någon brun nyans som jag tror var standard. Ett plötsligt skärande ljud från någon maskin och en irriterad stämma som sa åt mig att sätta på mig hörselkåpor. Minnet av att armarna var för långa och att händerna var fuktiga av ängslan. Jag ska bygga en kajak, en Sea Rider, som jag ska duka och bestryka med linolja i den färg som jag själv väljer. Ja, något muntrare än brunt har ju svårt att föreställa mig att det blir. Jag är alltså en blivande båtbyggare. Inte för att jag är någon genuin friluftsmänniska eller intresserad av hantverk, nej, inte ens i vuxen ålder, men orsaken är en helt annan. Jag ska bygga en kajak för att under tiden bildligt talat ska hålla mig ovanför vattenytan. Ja, det är i alla fall min förhoppning. Om farkosten när den väl är klar besitter flytkraft, det är av underordnad betydelse. Det är bara två personer som känner till det här projektet och jag känner ingen av dem. Enligt en kinesiskt talesätt så ska en man under sin livstid skriva en bok och bygga en båt. Ja, det läste jag i en bok om lycka. Vad en kvinna bara har uträttat under sin livstid, det förtäller inte historien. Inte ens som ett tillägg eller en fotnot. Nej, vi får tänka ut det själva. Och det är det jag har gjort nu. Jag ska snickra en smäcker träkajak. Och jag kommer samtidigt att dokumentera det hela. Om nu eftervärlden skulle vara intresserad. Vilket skulle förvåna mig storligen. En bok. Och en båt. Två tydliga avtryck. Vart jag sedan går
Ja, det är min ensak. Det var de första raderna i kajakbyggerskan. Och det som hände sen är att Mia bryter så småningom sin isolering och ruckar på det här invanda mönstret. Hon gör det så småningom av egen kraft, men hon får också hjälp utifrån. Det är yttre omständigheter som hjälper henne lite på traven. Och nya människor kommer i hennes väg. Jag satte mig ner, såg ut genom fönstret igen och världen stannade. Allting stannade. Damen stod så stilla med sin hund som svassade runt om henne och ville vidare. Ville att matte skulle fortsätta. Men istället tog hon sig åt huvudet och föll ner på marken. Mjukt vek sig hennes ben. Det såg nästan ut som en repeterad svimningsattack på någon operascen eller så. Jag slog till, tog mobilen, slet mig till mobilen och rusade ut. Hissen var inte på min våning och när jag tryckte på knappen så hände det ingenting. Jag sprang istället ner för trapporna och jag var så rädd att jag flög som en vante genom tid och rum. Eller kanske jag inte var så rädd ändå, men jag gjorde det. Blev den där vanten som singlade ner. Tills den var på andra sidan fönsterrutan. Tills jag låg på knä på marken och handen som nyss smekt min egen axel, den rörde nu istället vid hennes. Hon stönade svagt och sluddrade och jag frågade om hon hade ont, men jag fick inget svar. Hon hade släppt kopplet, men hunden vek inte från sin mattes sida. Han gnydde oroligt, gick om henne, gick runt henne och buffade försiktigt med nosen i hennes ansikte. Jag ringde efter ambulansen. Ja, jag kom ihåg siffrorna. Mina fingertoppar snuddade vid rätt knappar redan på första försöket. Och min röst var klar som vatten. Ambulansen var på väg. 15 minuter. En kvart alltså. Tillsammans med en gammal kvinna som ramlat och hennes oroliga hund. En engelsk bulldog. Ja, det såg jag nu när vi stiftat lite närmare bekantskap. Ja, de var ett omaka par. Kvinnan var så spröd och en engelsk bulldog är en engelsk bulldog. Jag satt på gräset inne i kvinnan och upprepade min fråga om hon hade ont. Och försökte säga något men sluddrade mest. En röst in till mig och jag tittade upp. Det var en sliten man med en lika sliten tygväska i handen. Hans ansikte var bekymrat och jag tror inte att han såg yngre ut än han var. Håret hade glesnat och ryggen var lite krum. Ja, vi hade det gemensamt. Att vi såg rejält genomlevade ut, båda två. Hon bara föll ihop. Jag såg henne från fönstret. Vad kan det vara? Frågade jag forcerat. Slaganfall. Det lät som om han ställde den diagnosen dagligen. Hon gav mig en snabb blick. Du, jag har batteritorsk. Har du larmat? Ja, ambulansen är på väg. Vilken minut som helst. Andedräkten. Jag var inte säker, men luktade han väl öl? Han böjde sig ner på knä och strök med ovansidan av handen på kvinnans kind. Det är ingen fara, sa han. Med en röst som var trygg som berget. Vi är hos dig nu. Hon tittade förvirrat på honom. Vi stannar hos dig, vi går ingenstans. Det hände något med mig då. Det rörde sig i magen på mig. Inte svagt och knappt förnimbart. Utan det var som en hästhov som sparkade till där inne. Jag ville att han skulle fortsätta prata. Jag ville stanna här på knä inför denna man. Och bara fortsätta lyssna på hans försäkran. Du ska inte vara rädd.
när morsan råkar ut för det där som du har råkat ut för. Hon mår bra nu, det är ingen hej på kärringen. Det blir tyst en stund. Han strök henne över armen nu, lät handen ligga kvar och kvinnan naglade fast sin blick i hans. Höll den fast som en livlina. Och vad han inte visste om, det var att han slängt ut två livlinor. Fortsätt, bad jag tyst inom mig. Snälla, snälla, fortsätt. Det här är en historia om att ta nya steg, om att tvivla och hoppas och att våga fast man inte törs.